Hej killar! Visst är det en underbar julafton? Det är den perfekta kvällen för en kopp varm choklad med en vän. Wow, vad var det? Va? Tror du att tomten precis landade på taket? Vad gör du, Rocky? Du får inte plats i skorstenen. Åh, du ska bara sticka in huvudet och se om du kan se tomten. Lille Hector, kolla på taket. Oj då, jösses Rocky. Det var verkligen mycket sot där. Åh, ingen jultomte. Det var en lös tegelsten på skorstenen som rörde sig och orsakade allt sot. Det är bäst att du åker till Toms biltvätt och blir ren, Rocky. Mm-hmm. Hej Tom. Gissa vad Rocky försökte göra. Titta upp genom lille Hectors skorsten för att se om man kunde se tomten. Kan du hjälpa honom att bli ren inför jul? Kanon. Vi åker in. Vad gör vi först, Tom? Självklart. Vi använder duschmunstycket för att blöta ner Rocky så att tvålen löddrar sig sen. Hej lille Tom. Vad gör du? Hjälper du din pappa? Du är knasig. Du ville bara blåsa på Rocky för att se molnet av sot, inte sant? Det är bäst att du ger dig av, lille Tom. Annars kommer du också att behöva duscha. Nu när Rocky blivit blöt, vad är nästa steg, Tom? Lite tvål för att få bort det översta lagret sot. Det är synd att man inte bara kunde damma av sotet, inte sant Rocky? Hur ska du få bort resten, Tom? Suddgummin? Menar du det? Det där är så häftigt, Tom. Det funkar. Allt sot är borta. Dags för en snabb avsköljning. Och nu ska vi torka dig, Rocky. Sådär ja, Rocky. Du är klar. Glöm inte att stanna vid gottebordet på vägen ut.
Ett tuggummi. Det ser nästan ut som suddgummit. Tack för hjälpen, Tom. Rocky ser kanonbra ut. Hej då allihopa. Vi ses nästa gång. Och god jul. Hej på dig, Katie. Är det dags att tävla? Det är en kanonidé. Hoppas att du vinner. Titta, här kommer Matt. Han måste ha bråttom på sin utryckning. Akta dig för limmet, Matt. Oj då. Vilken klibbig röra. Oroa dig inte, Matt. Toms biltvätt ska få dig ren på nolltid. Vi är framme. Följ efter Tom, Katie. Han är Bilköpings tvättexpert. Okej, Tom. Vad har du för idé den här gången? Wow. Det finns så många sätt att tvätta på här. Perfekt. Katie behöver skrubbas ordentligt för att få bort limmet. Jag slår vad om att det ska bli skönt att bli ren igen. Eller hur, Katie? Du verkar fortfarande vara lite klibbig. En rejäl skrubbning kommer att göra susen. Kanonbra idé. Jösses, det där är många tvättsvampar. Dags att skölja av dig. Ooh, vilket roligt sätt att avsluta det här på. Är du redo att dyka i, Katie? Hoppa i! Wow, vilket stort plask! Du är nästan klar nu, Katie. Vi behöver bara torka dig. Snyggt jobbat, Tom. Ingen kommer att kunna se att Katie nyss var täckt av lim. Jag tycker att du förtjänat en belöning, Katie. Har du fler affischer att sätta upp? Okej, då gör vi det. Hej då, Tom. Tack för all din hjälp. Hej då, Katie. Lycka till i loppet. Hej då, mina vänner. Vi ses nästa gång. Hej på dig, Penny. Är du också på väg till Mats födelsedagsfest? Härligt! Vi gör sällskap! Grattis på födelsedagen, Matt! Oh, den där tårtan ser jättegod ut, Charlie! Oh, den glider! Kära någon! Oroa dig inte, Penny. Vi ska ordna upp det här. Charlie har rätt. På Toms biltvätt kommer det att bli ren på nolltid. Och det är jätteroligt också. Nu kör vi.
Följ efter Tom Penny. Han ska ta hand om dig. Vad tror du, Tom? Jag undrar vad han ska göra. Vad tror du, Tom? Oh, vad gör den där? Jag undrar vad som händer i det här rummet. Åh, det är såpbubblor. Se till att du inte får dem i ögonen, Penny. Det kan svida lite. Du försvann igen, Penny. Jösses! Det verkar som att någon är lite kittlig. Vad gör vi härnäst? Ah, jag förstår. Bra tänkt, Tom. Bara tvättsvampen kan få bort det där strösslet. Snyggt jobbat, Tom. Du är nästan klar, Penny. Vi behöver bara skölja av dig och torka dig. Vänta lite, Penny. Det är inte dags att åka än. Du är fortfarande alldeles våt. Nu är vi nästan klara. Du ser kanon ut, Penny. Hur känner du dig? Jättebra idé. Vi åker tillbaka till festen. Titta vem som är tillbaka allihopa. Åh, det var verkligen snällt av dig, Charlie. Nåja, jag tror i alla fall inte att du behöver besöka biltvätten. Tack igen, Tom. Hej då, mina vänner. Vad är det som händer här? Jerry och Molly verkar titta på någon. Wow! Var kom Katie ifrån? Över bron. Det verkar som att det är Jerry stör nu. Wow, så det var så hon gjorde. Det här kommer att bli lätt för dig, Molly. Fantastiskt! Han hoppade verkligen över dem.
Oh, vad var det? Åh nej, Marley. Titta så du ser ut. Du behöver en tvätt. Bryr du dig inte om att du är smutsig? Det verkar som att du kommer behöva Toms hjälp i alla fall. Det är lika bra att vi åker till hans biltvätt. Hej Tom. Tom? Marley är i knipa. Kan du komma till bron? Ta det lugnt, Marley. Tom kommer hit när som helst nu. Tack för att du kom, Tom. Vi ses vid biltvätten, Marley. Vare sig du vill eller inte. Tom behöver skära bort det där sjögräset så att du kan köra igen. Men först behöver du spolas av, Marley. Vad är det som är fel? Skulle du hellre rusa ner för kuddarna? Att då kommer du gilla det här mer än du tror. Kom igen! Det är en vattenrutschbana! Här kommer han! Vad roligt! Jag sa ju det! Nu är det dags för Tom att få bort det där sjögräset. Mot skönhetssalongen! Hej Tom! Är du redo att börja skära? Den ser ut att kunna få jobbet gjort. Hur verkar det, Tom? Så sjögräset är borta, men han är fortfarande täckt av sörja. Jag är ledsen, Marley. Du måste bada innan du kan köra iväg. Stanna här medan Tom förbereder badet. Det där ser avkopplande ut. Dags att hämta Marley. Jösses, här kommer en väldigt missbelåten monstertruck. Titta, du ler. Det ser faktiskt ut som att du gillar att bada. Ta all tid du behöver. Det är mycket slam som ska bort. Marley, det är dags att gå upp nu. Vill du stanna i badet? Jag är ledsen, men Tom har en kund till efter dig. Kanske kan torkarna muntra upp dig innan du åker. Tom säger att du kan åka tillbaka till dina vänner och visa dem fler trick. Ja, varje dag ser man något nytt. Vem kunde tro att Marley av alla fordon skulle vilja stanna resten av dagen? Snyggt jobbat, Tom. Inte nog med att du fick Marley ren. Du gav honom en underbar stund i badet också.